Där ute i värme, det är Charlotte Rolin. Enligt dig, din kommentar om den här matchen då? Naturligtvis jätteskönt att vinna. Jag har klarat av den här VM-premiären och tar ju 3 poäng och dessutom hållit nollan. Det är givetvis jätteskönt. Hur mycket nerver var det där ute då? Jo, det är klart att det är alltid lite nerver första matchen innan man kommer in i det. Så, men det släppte efter ett tag tycker jag. Men ja, det kittlar ju lite i magen hela matchen eftersom det... Vi hade ju väldigt många chanser men fick inte riktigt dit den i början. Så när vi väl fick 1-0 så släppte det lite mer, så det var ju skönt. Varför fick du inte dit den i början då? Nej, alltså jag vet inte riktigt. Vi sköt väldigt mycket över. Det är väldigt svår boll. Man ska inte skylla på det, men den är väldigt svår att hantera när man kommer in med passningar och så. Den wobblar väldigt mycket på backen också. Så att man tycker kanske att man har den precis på foten och så wobblar den till lite så den sticker iväg. Så att, nej, vi måste ha bättre skärpa framför målet och vi måste sätta de målchanserna som vi har. Då tror jag att det hade blivit en annan match också, att vi hade kunnat spela ut lite mera. Nu var det ju väldigt jämnt hela matchen, men som sagt skönt att vi äntligen fick in ett mål där till slut. Termometern visade 39 grader ungefär. Nu ser inte du så svettig ut just nu, men hur mycket påverkade värmen där ute? Alltså det tog väldigt hårt på oss. Tröjorna är ju helt dyngsura, det syns kanske inte riktigt så här, men man är ju helt dyngsur hela matchen och man förlorar väldigt mycket vätska. Så att det är klart att det är klart att det tar på en, men det är lika för alla så man kan inte klaga på det. Och vad tar du med dig från den här matchen nu inför de nästkommande? Att vi ska utnyttja det vi är bra på. Vi ska spela det stora spelet blandat med kortpassningsspel. Och när vi gör det så tycker jag att vi klarar av det väldigt bra. Och vi får inte bli för plottriga och jag tycker att vi kanske blir det stundtal så kommer in i deras spel. Men spelar vi vårt spel, det stora spelet, och sätter våra målchanser så kommer det gå bra.